Blødde drømmeshow feirer Lena Philipsson 25 år på scenen. Se på dette. Tack så mycket. Vad vill du, är du slitvarg eller är du bara stjärna? Jag är definitivt mer slitvarg. Du känner dig som en slitvarg? Ja, jag är en sån som sliter och jag har alltid haft svårt för att vara stjärna och vara flyta ovanpå alla andra. Nej, det funkar inte så, utan jag vill gärna vara en i teamet och slita tillsammans, jobba tillsammans framåt. Så att jag vet att jag är stjärna liksom, men så är det ju liksom min produktion. Det finns många som är samlade runt omkring mig, precis som ni diskuterade förut här, men jag är slitvarg. Alltså, du ser ju verkligen ut som en stjärna, bara så det är sagt, när man ser det. Man okay. Tänker inte slitvarg när man ser det. Men, alltså, våra norska tittare som inte skulle veta så mycket om dig. Du har ju varit med i 25 år och har nu ditt jubileumsshow. Du har tagit nattesövnen från Carola i 25 år. Och gjort väldigt mycket melodifestival och mycket show. Och man undrar, när man ser på dig, så undrar man. För först undrar man vad säger Carola. Du får ringa henne. Jo, men dere har show rättvis bredvid varandra. Ja, det stämmer faktiskt. Ja, vi är väldigt nära varandra. Just nu i Stockholm så håller vi det på som... Ja, vi är några hundra meter från varandra och kör varsin... Publiken vet inte helt var de ska... Nej, de vandrar lite hit, lite dit. Så. Ja. Har du pratat ut om det, eller har du... Nej, det har vi inte, men vi kör väl så hårt vi kan båda två bara. Det finns ingen sån konkurrens mellan oss där ute, utan vi kör bara. Vi kör alltså, lite olika. Hon är en slitvarg, Carola. Hon är slitvarg, ja. Ja, kanske. Är du samma? Vill du säga att du är samma person socialt som du är på scenen? Alltså när du kommer är bara vanlig med människor, är du den samma person? Nej, det är jag inte. Jag är en sån där som är en helt annan typ privat. Jag håller ganska låg profil privat. Och sen så upplever jag det